Vad, Astrid? Vi filmar lite. Vad ska du göra idag? Ska du rida? Inte sitter. Hon är stor, Alexa. Visst är det fint, Astrid? Astrid, har du trövat idag? Gick det bra? Ja. Ja, jag väntar här. Så går du och hämtar sig. Fint. Skynda dig, Astrid. Jag har inte sett det klara.